Lektion 1. Hälsosamma matvanor. Jag försöker minska på söta snacks och införliva mer frukt och grönsaker i mina måltider. Det är en jättebra idé. Färska råvaror är fulla av näringsämnen. Jag håller med. Det är fantastiskt hur mycket bättre jag mår när jag äter hälsosammare. Vilka typer av frukt och grönsaker tycker du mest om? Jag älskar bär. De är söta och mättande utan tillsatt socker. Bär är utsökta. Hur är det med grönsaker? Jag har nyligen förälskat mig i rostade brysselkål. Rostade brysselkål. De kan vara förvånansvärt goda. Ja. Lite olivolja och kryddor gör den perfekta. Det måste jag prova. Har du några andra hälsosamma recept? Jag tycker om att göra smoothies med spenat och bananer. Smoothies är ett utmärkt sätt att få i sig extra näringsämnen. Precis. Du kan lägga till nästan vilken frukt eller grönsak som helst i en smoothie. Hur är det med snacks? Har ni hälsosammare alternativ? Jag gillar att äta morötter och hummus. Det är så uppfriskande. Det låter härligt. Jag njuter av äppelskivor med mandelsmör. Det är en fantastisk kombination. Den stillar sötsug. Jag känner mig piggare när jag äter hälsosamma mellanmål. Jag med. Det handlar om att göra bättre val. Ska vi göra i ordning en färgglad sallad till lunch? Ja. En sallad fylld med olika grönsaker låter perfekt. Här är det hälsosammare val och goda måltider. Absolut. Låt oss göra det trevligt att äta gott. Lektion 2. Att starta ett e-företag. Jag läste nyligen om hur företaget skapade något som kallas ett internetbaserat e-handelsföretag. Det låter spännande. Vad innebär det egentligen? I huvudsak integrerar den olika onlineplattformar för att effektivisera affärsverksamheten. Jag förstår. Det måste göra det mycket enklare att hantera flera aspekter. Precis. Det möjliggör bättre kommunikation och effektivitet. Hur gynnar det dock kunderna? Kunder får en smidig upplevelse när de interagerar med företaget online. Det är viktigt. Bekvämlighet är nyckeln på dagens marknad. Absolut. Företaget fokuserar också på personliga tjänster. Personliga tjänster kan verkligen öka kundnöjdheten. Ja. Skräddarsydda upplevelser får kunderna att känna sig värdefulla. Vilka utmaningar tror du att de stötte på när de skapade detta? Jag antar att de tekniska utmaningarna var betydande, särskilt med integrationen. Det är logiskt. Teknologi kan vara ganska komplex. De var troligtvis också tvungna att utbilda personalen i nya system. Utbildning är avgörande för att se till att alla är på samma sida. Tror du att den här modellen kommer att bli vanligare i framtiden? Jag tror det. I takt med att näthandeln växer kommer företag att anpassa sig.
Det ska bli intressant att se hur e-handeln utvecklas. Jag håller med. Detta skulle kunna forma framtidens handel avsevärt. Här är till innovativa lösningar och framtiden för e-handel. Lektion 3. Reseberättelser. Jag är nyfiken, vilka städer har du besökt? Jag har varit i New York, Chicago och London. Det är fantastiska städer. Vad uppskattade du mest med New York? Energin är otrolig. Det händer alltid något. Jag håller med. Har du besökt Times Square? Ja. Det var bländande med alla ljus och människor. Vad sägs om Chicago? Vad stack ut för dig där? Arkitekturen är fantastisk. Jag älskade de höga skyskraporna. Chicago är känt för sin vackra stadssilhuett. Har du tagit några arkitektoniska rundturer? Ja. Jag följde med på en båttur längs floden. Det var fantastiskt. Det låter härligt. Jag har hört att utsikten från båten är spektakulär. Det är det verkligen. Och guiden delade med sig av fascinerande berättelser om byggnaderna. Jag måste besöka Chicago någon dag. Berätta nu om London. London är rikt på historia. Jag tyckte om att besöka museerna. Lyckades du se British Museum? Ja. Det var imponerande med artefakter från hela världen. Det måste ha varit en minnesvärd upplevelse. Det var det verkligen. Varje stad har sin unika charm. Jag skulle gärna höra mer om era resor under middagen någon dag. Det låter som en plan. Jag har många historier att dela med mig av. Här är framtida äventyr och fler reseberättelser. Lektion 4. Utforska sjöar och deras förbindelser. Visste du att mesen av Lake Sinclair är ganska fascinerande? Jag har hört talas om det. Lake Sinclair är ansluten till Lake St. Clair. Ja. Och Lake St. Clair är sedan förbunden med Lake Erie via Detroitfloden. Det är intressant. Det skapar ett vackert vattendragssystem. Precis. Det ger fantastiska möjligheter till båtliv och fiske. Jag kan föreställa mig hur livligt det måste vara på sommaren. Absolut. Folk strömmar till för att njuta av vattnet och naturen. Har du någonsin varit vid Eriesjön? Det har jag. Solnedgångarna över Eriesjön är hisnande. Det skulle jag gärna vilja se. Vilka aktiviteter gjorde du där? Jag paddlade kajak och provade till och med lite lokal fisk och skaldjur. Det låter som en perfekt dag. Färska skaldjur vid sjön är ljuvligt. Ja. Jag rekommenderar att prova abborren. Den är ganska populär. Jag ska ha det i åtanke inför mitt besök. Det borde du. Hela området är perfekt för utomhusaktiviteter. Jag tycker också om att vandra. Finns det stigar runt dessa sjöar? Ja.
Det finns flera leder som erbjuder fantastisk utsikt över vattnet. Jag skulle gärna utforska de där stigarna. Naturen ger mig alltid ny energi. Det gör det. Att vara nära vattnet har en lugnande effekt. Här är framtida äventyr där vi utforskar sjöarna tillsammans. Absolut. Låt oss planera en resa för att uppleva allt. Lektion 5. Professionell utveckling. Jag tyckte att workshopen var otroligt värdefull för min professionella utveckling. Jag är glad att du ser det på det sättet. Det gav så många användbara insikter. Precis. Talaren hade praktiska tips om hur vi kunde förbättra våra färdigheter. Jag uppskattade särskilt avsnittet om effektiv kommunikation. Kommunikation är nyckeln på alla arbetsplatser. Det kan göra en enorm skillnad. Jag håller med. Jag planerar att implementera de teknikerna omedelbart. Det är en jättebra idé. Konsekvens är avgörande för förbättring. Har du några specifika mål du vill uppnå efter workshopen? Ja. Jag vill fokusera på att nätverka mer effektivt. Nätverkande kan öppna många dörrar. Det är avgörande för karriärutveckling. Absolut. Jag ska fortsätta öva på min elevator pitch. Det är ett smart drag. En bra presentation kan lämna ett bestående intryck. Hur är det med dig? Några mål i åtanke? Jag vill förbättra mina ledarskapsförmågor. Ledarskapsförmågor är otroligt värdefulla. Hur planerar du att göra det? Jag kommer att söka möjligheter att leda mindre projekt på jobbet. Det är ett fantastiskt tillvägagångssätt. Erfarenhet är den bästa läraren. Precis. Jag ska fortsätta med momentumet från workshopen. Här är vår tillväxt och kontinuerliga lärande. Lektion 6. Kreativt samarbete. Det är ett utmärkt förslag. Vi kan få lite idéer till våra nästa kreativa projekt. Jag håller med. Samarbete ger ofta ny inspiration. Vilken typ av projekt funderar du på? Jag funderade på ett konstverk med blandteknik. Det låter spännande. Vilka material vill du använda? Jag skulle vilja använda tyg och papper. De ger textur. Texturer kan ge ett verkliv. Har du funderat på ett tema? Ja. Jag funderar på att utforska naturen som tema. Naturen är en vacker inspirationskälla. Jag älskar den idén. Hur är det med dig? Vilket projekt har du i åtanke? Jag är intresserad av att skapa en serie målningar inspirerade av stadslandskap. Stadslandskap är livfulla. Man kan fånga så många olika stämningar. Precis. Jag vill experimentera med färger och perspektiv. Det låter spännande. Vill du kombinera våra idéer? Absolut. Ett stadslandskap med blandteknik skulle kunna vara fascinerande.
Tänk dig att blanda teaktexturer med målade bakgrunder. Det skulle skapa en unik visuell upplevelse. Låt oss brainstorma vidare och skissa några koncept tillsammans. Bra idé. Vi kan samla material och se vad som fungerar bäst. Jag ser fram emot denna kreativa resa. Jag med. Här är det dags att inspirera varandra och skapa något fantastiskt. Lektion 7. Mindfulness och avslappning. Jag har fokuserat på min andning och att lindra spänningar på sistone. Det låter underbart. Vilka tekniker använder du? Jag gör djupa andningsövningar för att lugna mitt sinne. Djupandning är otroligt effektivt. Hur är det med dig? Jag har övat mindfulness. Det hjälper mig att vara närvarande. Mindfulness är ett fantastiskt verktyg. Hur integrerar du det i din vardag? Jag brukar avsätta några minuter på morgonen för meditation. Det är ett smart sätt att börja dagen på. Det borde jag prova. Det borde du definitivt. Det sätter en positiv ton för den kommande dagen. Jag glömmer ofta att ta pauser. Mindfulness kan hjälpa mig att sakta ner. Ja. Även några få ögonblick av fokus kan göra skillnad. Jag kommer att se till att öva mindfulness mer regelbundet. Vilka aktiviteter tycker du är mest avkopplande? Jag tycker om att promenera i naturen. Det hjälper mig att rensa tankarna. Vandring i naturen är ett fantastiskt sätt att varva ner. Det är det verkligen. Jag känner mig mer kopplad till min omgivning. Naturen har en lugnande effekt på kropp och själ. Absolut. Jag kommer att kombinera mina promenader med mindfulness. Det låter som en perfekt plan. Här är våra avkopplingsresor. Lektion 8. Navigera under en hektisk festival. Jag skulle behöva vara väldigt försiktig så att jag inte trampar på någon eller något här. Jag håller helt med. Det här stället är ganska trångt. Det är som en labyrint med alla dessa människor och bås. Ja. Jag måste vara försiktig och navigera klokt. Har du sett några intressanta stånden? Jag lade märke till ett stånd som sålde handgjorda smycken. Det såg vackert ut. Handgjorda smycken låter fint. Jag uppskattar unika föremål. Jag med. Jag måste kolla upp det när det finns mer plats. Bra idé. Vad mer hoppas du få se idag? Jag skulle gärna vilja hitta några läckra matalternativ. Mat är oumbärligt på festivaler. Vad är du sugen på? Jag är sugen på något starkt, kanske några gatutacos. Tacos är ett fantastiskt val. De är alltid en festivalfavorit. Precis. Hur är det med dig? Vad vill du prova? Jag funderar på att hitta lite gourmetpopcorn. Det låter kul. Det finns så många smaker att välja mellan. Jag håller med. Jag måste prova några innan jag bestämmer mig.
Låt oss fortsätta röra på oss och utforska mer av festivalen. Ja. Men låt oss vara försiktiga så att vi inte stöter på någon. Absolut. Här gäller det att njuta av festivalen utan missöden. Ja, sannoliken. Låt oss få ut det mesta av denna livfulla upplevelse. Lektion 9. Finansiell prognostisering. Vad är prognosen för nästa kvartal? Vinsterna förväntas öka avsevärt. Det är utmärkta nyheter. Vilka faktorer bidrar till denna ökning? Förbättrade försäljningsstrategier och en ny marknadsföringskampanj har varit effektiva. Det gläder mig att höra. Har vi redan sett resultat från kampanjen? Ja, de första rapporterna visar ett positivt gensvar från vår målgrupp. Det är lovande. Jag tror att vi är på rätt väg. Absolut. Vi bör fortsätta att noggrant följa dessa trender. Finns det några potentiella utmaningar vi behöver ta hänsyn till? Vi bör vara försiktiga med störningar i leveranskedjan. Det är en giltig poäng. Vi måste se till att våra lagernivåer förblir stabila. Precis. En proaktiv strategi hjälper oss att undvika problem. Hur ofta bör vi granska våra ekonomiska prognoser? Jag föreslår månatliga granskningar för att hålla dig informerad om eventuella förändringar. Det låter rimligt. Konsekvent övervakning är nyckeln till framgång. Jag håller med. Det hjälper oss att göra justeringar i tid om det behövs. Nu väntar ett framgångsrikt nästa kvartal och stigande vinster. Lektion 10. Att sätta upp träningsmål. Vilka är dina träningsmål för i år? Absolut. Jag vill förbättra min totala styrka och uthållighet. Det låter fantastiskt. Styrketräning kan vara väldigt fördelaktigt. Ja. Jag tror att det kommer att hjälpa mig att känna mig mer energisk under dagen. Jag håller helt med. Vilka specifika övningar planerar du att fokusera på? Jag vill införliva tyngdlyftning i min rutin. Tyngdlyftning är ett bra sätt att bygga muskler. Har du lyft vikter förut? Lite, men jag vill öka mitt självförtroende med tyngre vikter. Det är ett smart mål. Jag kan hjälpa dig med tekniker om du vill. Det skulle jag uppskatta. Det är alltid bra att ha en träningspartner. Hur är det med dig? Har du några specifika träningsmål du vill uppnå? Jag vill springa ett halvmaraton i slutet av året. Det är ett ambitiöst mål. Har du börjat träna än? Ja. Jag började med ett löparprogram förra månaden. Det är utmärkt. Konsekvens är nyckeln när man tränar inför ett maratonlopp. Absolut. Jag ökar gradvis min distans varje vecka. Det kommer att gå jättebra. Kom ihåg att lyssna på din kropp när du tränar. Tack. Jag ska se till att undvika skador. Här är hur vi tillsammans kan uppnå våra träningsmål i år. Lektion 11.
shoppingens utveckling. Bekvämligheten med online-shopping är verkligen anmärkningsvärd. Det är sant. Det sparar så mycket tid och ansträngning. Dessutom kan du handla bekvämt hemifrån. Precis. Inget behov av att hantera trånga butiker eller långa köer. Och du kan enkelt jämföra priser på olika webbplatser. Ja. Det gör det mycket enklare att hitta de bästa erbjudandena. Det har också skett en ökning av leveransalternativen. Det har jag märkt. Leverans samma dag är ganska imponerande. Det är det verkligen. Du kan beställa något på morgonen och få det på kvällen. Den bekvämligheten förändrar helt vårt sätt att närma oss shopping. Jag undrar om traditionella butiker kommer att anpassa sig till den här trenden. De kan behöva förbättra sin kundupplevelse för att kunna konkurrera. Kanske de skulle kunna erbjuda mer personliga tjänster. Bra idé. Personliga shoppingupplevelser skulle kunna locka fler kunder. Eller så kan de fokusera på att skapa unika evenemang i butiken. Ja. Engagerande upplevelser kan avskräcka folk från att handla online. Det ska bli intressant att se hur detaljhandelslandskapet utvecklas. Absolut. Shoppingens framtid är full av möjligheter. Här gäller det att omfamna förändring och njuta av det bästa av två världar. Lektion 12. Morgonrutiner. Det är förståeligt. Är du redo att gå nu? Ja, det är jag. Låt oss inte glömma att ta lite kaffe på vägen. Absolut. En god kopp kaffe kan göra hela skillnaden. Jag håller med. Det hjälper mig att väcka mig och få mig att fokusera. Vilken är din favoritsort av kaffe? Jag njuter av en klassisk cappuccino. Den är perfekt balanserad. En cappuccino är ett utmärkt val. Jag föredrar en stark espresso. Espresso är djärvt. Den har verkligen kraft. Ja. Jag gillar att börja dagen med en liten energikick. Har du något favoritcafé här omkring? Det finns ett trevligt ställe precis nere på gatan. Deras kaffe är utmärkt. Jag har hört mycket gott om det där kaffet. Du kommer att älska det. De har också läckra bakverk. Bakverk är ett perfekt komplement till kaffet. Ja visst. Vi kan njuta av något gott medan vi pratar om mötet. Det låter som en fantastisk plan. Jag är exalterad. Nu väntar en produktiv dag, driven av gott kaffe. Lektion 13. Förstå statliga program. De modeller som produceras av dessa statliga program är avgörande för kanadensarna. Jag håller helt med. De ger nödvändigt stöd inom olika områden. Ja. Program för sjukvård, utbildning och bostäder är avgörande. Det är de verkligen. Hur tror du att dessa modeller hjälper individer?
De erbjuder ett ramverk för att fatta välgrundade beslut om resurser. Precis. Det hjälper kanadensare att förstå sina rättigheter och förmåner. Finns det specifika program som du tycker har haft särskilt stor effekt? Den universella hälsovårdsmodellen är ganska imponerande. Den säkerställer att alla har tillgång till sjukvård. Det är en betydande fördel. Hälsa ska aldrig vara ett privilegium. Jag uppskattar också programmen för utbildningsfinansiering. De hjälper familjer i nöd. Absolut. Utbildning är avgörande för personlig och nationell utveckling. Hur är det med bostadsinitiativ? De spelar också en avgörande roll. Ja. De erbjuder prisvärda bostäder för låginkomstfamiljer. Det är fantastiskt att se regeringen ta itu med dessa viktiga frågor. Tycker du att det finns områden som behöver förbättras? Jag tror att det behövs mer medvetenhet om dessa program. Det är en bra poäng. Många kanske inte vet vad som finns tillgängligt. Kanske skulle samhällsengagemang kunna hjälpa till att överbrygga den klyftan. Ja. Att engagera medborgarna kan leda till bättre resursutnyttjande. Här gäller det att förstå och förbättra dessa viktiga program. Absolut. Tillsammans kan vi förespråka positiv förändring. Lektion 14. Observationer av hårt arbete. Jag såg en liten man med tjocka förhårdnader på båda händerna arbeta 15 och 16 timmar om dagen. Det låter intensivt. Vad höll han på med? Han utförde manuellt arbete och byggde en ny byggnad. Det kräver mycket styrka och engagemang. Det gör det verkligen. Jag beundrade hans arbetsmoral. Det är inspirerande att se någon som är så engagerad i sitt jobb. Absolut. Det fick mig att reflektera över värdet av hårt arbete. Jag håller med. Många inser inte ansträngningen bakom sådana uppgifter. Precis. De där förhårdnaderna berättar en historia om hängivenhet och uthållighet. Jag undrar vad som motiverar honom att arbeta så långa timmar. Kanske har han mål som han strävar efter att uppnå. Det är en bra poäng. Hårt arbete leder ofta till framgång. Det gör det verkligen. Jag känner mig motiverad att jobba hårdare själv. Jag med. Sådana berättelser påminner oss om vikten av ansträngning. Ja. Vi borde uppskatta det arbete som läggs ner på allting. Absolut. Varje jobb, oavsett hur litet, har sin betydelse. Här ska man hylla hårt arbete och de människor som gör det. Lektion 15. Shoppingpreferenser. Jag brukar gå till varuhusen. De har ett brett utbud av produkter. Det är sant. Du kan hitta nästan vad som helst på ett och samma ställe. Precis. Jag älskar bekvämligheten med att ha allt under ett tak. Vilka typer av varor brukar du handla där? Jag letar ofta efter kläder och hushållsnödvändigheter. Det är fantastiska val. Varuhus har ofta bra reor.
Ja. Jag uppskattar att hitta bra erbjudanden på kvalitetsvaror. Föredrar du att handla i butik eller online? Jag tycker om upplevelsen av att handla i butik. Det är mer engagerande. Jag håller med. Det är viktigt att prova kläder innan man köper. Dessutom tycker jag om att se sakerna personligen innan jag köper dem. Det är ett smart tillvägagångssätt. Hur är det med dig? Jag brukar handla online för enkelhetens skull, särskilt presenter. Näthandel är utmärkt för att snabbt jämföra priser. Sant. Men jag saknar den taktila upplevelsen av att handla i butik. Det är definitivt annorlunda. Jag tycker att båda metoderna har sina fördelar. Ja. Det beror på situationen och vad du letar efter. Har du upptäckt några nya butiker nyligen? Jag besökte en ny butik som specialiserar sig på hållbart moden. Det låter intressant. Hållbart moden blir ganska populärt. Det är det. Jag uppskattar varumärken som prioriterar etiska metoder. Här gäller det att hitta fantastiska produkter, oavsett om de finns online eller i butik. Absolut. Låt oss fortsätta utforska och upptäcka nya favoriter. Lektion 16. Religiösa konflikter i historien. Jag tycker det är fascinerande att många förblev katoliker i Irland under 1600-talet. Ja. Trots påfrestningarna var deras tro otroligt stark. Oliver Cromwell försökte göra Irland protestantiskt genom att driva ut katoliker. Det var ett ganska djärvt drag. Det måste ha orsakat avsevärd oro. Absolut. Hans handlingar ledde till omfattande lidande och konflikter. Jag kan bara föreställa mig hur svårt det var för den katolska församlingen. Ja. Många utsattes för förföljelse och var tvungna att fly sina hem. Det är en tydlig påminnelse om hur religion kan påverka liv djupt. Ja, verkligen. Kampen för religionsfrihet har format många nationer. Vad tror du motiverade Cromwell i hans ansträngningar? Jag tror att han strävade efter att ena England under protestantismen. Det låter rimligt. Han såg det som ett sätt att stärka sin makt. Ändå var hans metoder hårda och ofta brutala. Ja. Historien visar oss ofta konsekvenserna av extremism. Jag undrar hur det katolska samfundet reagerade på ett sådant förtryck. Många kämpade emot på olika sätt i ett försök att bevara sin tro. Deras motståndskraft är beundransvärd. Tro kan vara en mäktig kraft. Absolut. Det kan ena människor inför motgångar. Här handlar det om att förstå komplexiteten i vår historia. Lektion 17. Drömma stort. Att bo i ett dockhus skulle vara farligt, men tänk bara på vad du skulle kunna göra. Det är sant. Man skulle kunna ha tebjudningar med små möbler. Precis. Och tänk dig alla roliga dekorationsmöjligheter. Jag kan se det nu, miniatyrmålningar på väggarna.
Och små växter överallt. Det skulle kännas som en saga. Hur är det med köket? Ett dockskåpskök skulle vara bedårande. Ja. Att baka miniatyrkakor och småkakor skulle vara en härlig upplevelse. Jag undrar hur en liten ugn skulle vara. Förmodligen väldigt söt. Det skulle definitivt bli ett unikt matlagningsäventyr. På tal om unikt, vad sägs om att bo i ett trädhus? Ett trädhus skulle vara fantastiskt. Tänk dig utsikten därifrån. Ja. Det kan kännas som att man är i sin egen lilla värld. Dessutom skulle du vara omgiven av naturen. Det låter uppfriskande. Jag kan redan föreställa mig fåglarnas och lövens prasslande ljud. Det skulle vara en perfekt flykt från staden. Och du kan ha en repstege för en rolig entré. Det låter spännande. Jag skulle behöva öva på mina klätterfärdigheter. Det skulle definitivt hålla dig aktiv och äventyrlig. Här gäller det att drömma stort och utforska kreativa livsrum. Lektion 18. Att handla mat tillsammans. Jag måste köpa ett paket pasta till middag. Visst. Jag ska se till att få tag på dem också. Vilken typ av pasta föredrar du? Jag älskar penne. Den håller såsen riktigt bra. Penne är ett utmärkt val. Jag tänkte dock på spaghetti. Spaghetti är klassiskt. Kanske kan vi använda båda. Det låter som en rolig idé. En pastablandning skulle kunna vara intressant. Precis. Det kommer att ge variation till vår måltid. Borde vi också lägga till lite färska grönsaker? Ja. Färska grönsaker kommer att förhöja smakerna vackert. Jag tänker på paprika och spenat. Vad tycker du? De är perfekta. De kommer att ge färg och näring. Jag ska ta lite vitlök och lök också. Toppen. Vitlök förhöjer alltid smaken på pastarätter. Det gör det. Vad sägs om en sås? Föredrar du marinara eller pesto? Jag är ett fan av pesto. Den är så aromatisk och god. Pesto då. Låt oss inte glömma ost som topping. Ja. Riven parmesanost blir den perfekta pricken över i. Vi ska skapa en fantastisk måltid tillsammans. Jag kan knappt vänta. Att laga mat med dig är alltid en fröjd. Här väntar en utsökt middag och trevligt sällskap.